Nu ska vi träffa David Larsson Hedenblad. Välkommen fram, David. Välkommen, slå dig ner. Tack så mycket. Ja, du är ju så spännande som historiker, docent i historia, och du är tillika biträdande föreståndare på Centrum för kunskapshistoria vid Lunds universitet. Precis. Det låter jättefint. Låter flashigt. Ja, vilken är den häftigaste delen av historia? Jag är jätteintresserad av när någonting blir liksom allmän kunskap, när någonting går från att vara liksom något som kanske några forskare bryr sig om till något som alla bryr sig om. Jag har tidigare forskat om miljöfrågornas genombrott sent 60-tal, tidigt 70-tal. Det tycker jag är ett sånt paradexempel på det. Där liksom allt det som sägs 1968, det var folk som sa det på 40-talet, men då var det ingen som brydde sig. Och plötsligt säger man samma sak, men det är liksom på en annan skala. Och hur sker den typen av förändring? Det tycker jag är liksom ett generellt intressant historiskt problem. Liksom. Hjärnforskning är ju förstås ett sånt exempel också. Just det. Och där liksom, hur samhälleliga kunskapsprocesser och vetenskapliga kunskapsprocesser, men för den delen också andra kunskapsprocesser som liksom inte har med akademin att göra, hur de sker och utvecklas, det tycker jag är, det går jag igång på. Vad är det vissa kämpar för idag som vi om 10, 15, 20 år kommer tycka är självklart att acceptera? Och... Jag skulle nog egentligen vilja koppla tillbaka till det Torkel sa om det här med fokus. Det skulle jag säga att det finns, det är ju en stark akademisk bit i det, men det finns många andra krafter som också verkar. Alltså man pratar om så här deep work exempelvis. Alltså där du jobbar liksom 4 gånger 45 minuter under en dag med en paus emellan, och det är en arbetsdag. Liksom. Alltså att du får otroligt mycket gjort om du jobbar koncentrerat, men att det orkar man inte så länge. Så vill du liksom maximera prestation inom kunskapsarbete så ska man inte arbeta som man gör i fabriker. Så jag tror ju att det är en sån sak, alltså, där det finns en oerhört potential inom egentligen stort sett liksom väldigt, väldigt många arbetsområden att, så att säga, arbeta smartare och liksom ta bort distraktioner på olika sätt. Det tror jag är en sån nyckelgrej där jag tror att om utvecklingen blir som jag vill, då ser man tillbaka på det tidiga 00-talet som en tid av liksom, en distraherad tid. Det här är sådana saker som jag tror alltså man kan göra mycket, mycket för. Liksom. Och det, i nuläget ligger den typen av frågor på någon slags individnivå. Alltså individer lär sig och försöker jobba med olika saker. Men jag tror att även i företag och större organisationer där man så att säga, där en chefs roll kan vara att skydda sina anställdas fokus. Liksom att det inte ska komma några mejl mellan 9 och 9.45 exempelvis. Eller vad det kan vara. Eller man knackar inte på någon dörr. Alltså där tror jag det finns en liksom enorm potential. Och skolan också. Och skolan, skolan är ju delvis uppbyggd så. Ja. Jag har gått hela min högre utbildning och stora delar av min vanliga utbildning. Att man hade 45 minuters lektion, så hade man paus. Och så var det rast, kort rast och lång rast. Alltså det finns ju väldigt många naturliga pauser. Och det märkte vi exempelvis under pandemin. Där många som började jobba hemma blev liksom urlakade för de glömde att ta paus. Alltså de naturliga pauserna fanns inte riktigt på samma sätt. Så det är också något man kan lära sig av, tror jag. Det här låter ju som att vi skulle kunna prata din tid på scen om det här också. Men idag är du faktiskt här av en annan anledning. Ja, precis. Tack så mycket för att du kom hit. Du är förälder till Jakob. Ja. Fin liten kille som har diagnostiserats med vad? Jakob är 7,5 år gammal nu. Han har autism och en medelsvår intellektuell funktionsnedsättning. Just det. Och det är det vi ska prata om. Och du ska få hjälpa oss få en förståelse för det här och även det föräldraperspektivet på att ha ett barn med de här utmaningarna. Så berätta, 7,5 sa du. Så för 7,5 år sedan så födde ni Jakob. Ja, precis. Jag vet inte, har vi någon bild på honom, Fredrik, tror jag. Precis, här har vi en mycket liten kille och en 1-årig kille. Och när han föddes här då 2015 i oktober så han har en stora syster som är 2 år äldre och jag själv inte liksom så att säga vuxit upp nära personer som fungerat liksom ändå klart annorlunda. Tänkte att det här föräldraskap, det har jag börjat kunna nu. Vi klarade den här första 2-åringen. Har det gått bra med liksom. Vi får se vad som händer här liksom. Men när började ni se märka skillnad? Alltså, eller
Det är alltså när, från den här bilden är där han är där kring året. Där någonstans så hade liksom vi börjat känna att saker och ting var annorlunda. Och jag vet att jag tror det tidigaste vi har liksom dokumenterat. För i början tänker man att alltså barn är olika. Barn är på alla möjliga olika sätt. Liksom. Det är ju, så är det. Men det finns något sånt dokument från någon BVC-kontroll där min fru har sagt att han jollrar inte, exempelvis. Liksom. Men det hade jag inte. Jag tänkte inte på det. Jag jobbade på och man sov inte så mycket. Och man så tuggade bara på livet. Liksom. Men när Jakob var kring året så han reagerade inte på sitt namn. Han gjorde inga ljud. Han var otroligt fokuserad. Så han satt liksom i, vi bodde mitt emot min svärmor. Och han brukade gilla att bada där inne på kvällarna innan han skulle lägga sig. Och då hade han vet, de här röda, blå, gula, gröna burkarna som man gör. Som alla barn tycker är roliga. Och jag tycker också de är ganska roliga. Alltså det är en kul grej. Det är en taktilt, det är roligt liksom. Men Jakob var helt outtröttlig. Han liksom tittade på burken och kunde göra det. Han kunde hålla på liksom hur länge som helst. Och det han hade liksom oerhört fokus. Och var svår, men svår att få kontakt med. Och vi trodde ju att han, ja, men har han något problem med hörseln och sådär. Och då gjorde man ju liksom olika utredningar på det. Och så audionom och tittade. Men det, nej, det, han hade perfekt hörsel liksom. Så varför reagerar han inte på sitt namn liksom? Och här någonstans så kan man väl säga att vi börjar googla. Som man gör på 20-talet liksom. Och ja, vad saker kan vara och sånt. Och ganska snabbt så börjar väl min fru misstänka någonstans att ja, men det här kan vara, alltså, de här autismgen här, det är rätt många som träffar här liksom. Och det där var det någonstans, jag har svårt att liksom säga exakt hur lång tid, men det är ju några månader det här tar där det liksom är någon slags känslomässig och kognitiv process där man börjar fundera på, men är det någonting eller kommer det bara vara, kommer bara, ja, vad är det vi står inför liksom? Sen vänder vi oss till BVC och sen drar liksom ett, så att säga, ja, ett utredningsmaskineri igång. Som ju... Men man vill väl inte göra det så tidigt? Jo, det gör man nu. Liksom. Alltså någon gång under, jag kan inte exakt, det här är också sånt som någon borde inte forska på historiskt. hur man gör de här sakerna. Men någon gång under 2010-talet i Lund så inför man att man ska liksom, man screena barn tidigare med liksom hur de utvecklas språkligt. Jag tror det är 1,5 års ålder och liknande. Liksom. Mm. Och ja, det här satt ju igång och en sån här utreda om ett barn har autism i, som är så pass litet. Det är ju liksom en, det är kanske ett, ja, från start till liksom diagnos, det är kanske ett halvår ungefär. Och det är en ganska stor del av, alltså det är lång tid i en förälders liv att vara liksom i de bitarna. Liksom. Man är hos någon psykolog, och man gör olika saker. Liksom. Och parallellt med det snurrar ju tankarna och parallellt med det googlar man. Om du förstår vad jag menar. Liksom. Uh-huh. Och omgivningen runt omkring säger ja, men alla barn är olika. Det här snart ändrade sig. Snart kommer talet igång. Jag kände någon som det var så här för. Jag kände någon som var så här för. Men man är ju liksom i någon slags på ett sätt ett limbo under den här utredningstiden. Liksom. Så. Och sen då när Jakob var ja, hösten han fyllde 2 så fick han sin diagnos. Och det här är ju väldigt, det här är tidigt liksom. Ett historiskt perspektiv är det här tidigt. Ja. Så hade Jakob varit född, som jag har förstått det, 10-20 år tidigare så hade det varit med det här vänta och se. Men forskning visar ju också det här att hjärnan är plastisk, den utvecklas liksom. Och vikten av att liksom, så här, komma igång med tidiga insatser, både för barnets utveckling men också för föräldrarna. Hela grejen för liksom, livet med ett barn som har den typen av svårighet som Jakob har, det är annorlunda. Liksom. Det är fantastiskt och roligt att ha ett, liksom, ett liv som är annorlunda. Liksom. Mm. Men det kräver man behöver verktyg för att kunna hantera det. Liksom. Och, ja, vi pratade lite om det innan, Fredrik, det här med liksom rent existentiella. Att liksom, när jag blev pappa, då börjar man tänka på det, allt man ska ha. Men sen ska vi spela fotboll, sen ska vi göra det där, och sen ska vi åka bort på det. Sen kan han plugga utomlands, då kan jag åka och hälsa på. Man tänker på alla de här sakerna som man någon gång, alltså man fantiserar som förälder. Jag gjorde det i alla fall, både med min första dotter och med Jakob. Att man fantiserar det man ska göra. Liksom. Och här någonstans när Jakob är mellan 1 och 2 så inser man att shit, det här kommer han inte göra. Så det är liksom, och jag visste inte att jag tänkte att ja, men han ska göra det och det och det. Men nu var det som att det var väldigt många dörrar som bara paff, stängdes väldigt tidigt. Och jag menar, det här är ju något som alla föräldrar upplever sooner or later. Men vi hade någon slags existentiell bearbetning och väldigt långa perspektiv tidigt. Liksom. Så
Ja, det har varit en väldigt omvälvande period helt enkelt. Vi ska gå vidare. Jag vill bara kolla. Diagnosen, är det någonting, är det hugget i sten, det är stämplat, certifierat och klart? Eller är det någonting som man kommer följa upp? Man kommer göra en ny diagnostisering längre fram? Eller är det så klart och tydligt redan i den här åldern? Det är olika saker. Liksom. Alltså det här autism i barndomen tror jag det heter Jakob fick. Och det är liksom, när det är så pass tydligt i den här åldern så är det liksom kanske inte så mycket, så tror jag inte det är så mycket att snacka om. Liksom. Så, däremot sånt som intellektuell funktionsnedsättning, den typen av grejer, det går ju inte riktigt att göra på ett så litet barn. Och Jakob hade, det ska sägas, han har ju liksom perfekt motorik. Då. Han fortfarande är väldigt motoriskt stark. Liksom. Men han har ju men vissa andra saker är svårare. Så där var han väl om han var 5-6 när de här bitarna. Men jag vill också säga det med diagnoser är att en diagnos är ju liksom, som jag ser det, det är ju liksom ett, för föräldrar är det ju ett verktyg att få hjälp. Det är liksom ingen, jag tänkte själv mycket i så här stämpeltermer och sånt liksom och så, men det jag tänker överhuvudtaget inte så, utan en autismdiagnos för oss, det är ju liksom en biljett till habiliteringen, där de kan, plötsligt så finns det proffs som är specialiserade på det här, som kan liksom hjälpa oss med grejer. Plötsligt får vi gå kurser, plötsligt får vi träffa andra föräldrar som är i vår situation. Det var ju stängt under utredningstiden. Liksom. Så jag vet att det finns föräldrar som brottas med de här sakerna på olika sätt. Men, och även inför skolan och sånt. Och jag kan verkligen förstå att när det är olika typer av gränsfall. Alltså det kan vara krångligt. Liksom. Men i vårt fall så var det, liksom inte, det var inte den typen av gränsfall. Utan vi var i en, för oss så att säga, ny och väldigt oväntad situation. Och vi behövde hjälp. Liksom. Och det är så jag tänker runt diagnoser. Och då är det klart viktigt att den här hjälpen kommer så tidigt som möjligt. Ja men det är ju verkligen det. Och jag kan exemplifiera lite. Liksom. Vi gick då våren då, när Jakob var 2-2,5, så gick vi en kurs som heter More Than Words, som var för liksom, där vi var en 8 familjer med, som alla hade ett barn som inte hade ett talat språk. Och Jakob var ju överlägset minst. De andra, näst yngst var kanske 4. De andra var kanske 4, 5, 6, 7, 8, alltså äldre liksom. Och vi hade ju väldigt svårt att veta, det hade vi har ju fortfarande, men det är väldigt svårt att veta hur ett barn ska utvecklas över tid liksom. Men på den här kursen då så liksom fick vi lära oss olika typer av verktyg för att liksom stimulera kommunikation, stimulera socialt samspel. Och jag var ju liksom i den här tidiga fasen väldigt fokuserad på det här med att han pratar inte. Kommer han någonsin kunna prata? Vad är en människa som inte pratar? Det är liksom, alltså, det låter knäppt, men det var sånt jag tänkte runt. Liksom. Vad är det? Och liksom så. Och jag är ju själv liksom en skrivande, läsande. Alltså ordet är otroligt viktigt. Det är en så otrolig del av min identitet, hela mitt liv. Liksom. Och samtidigt så har man den här starka bandet, starka kärleken till en person som liksom inte pratar. Precis som en bebis, men det här är nu en 2, och sen en 3 och sen en 4-åring som inte pratar. Liksom. Men där fick vi liksom olika typer av verktyg. Bland annat fick vi liksom, vi lärde oss en sak som heter ettordsregeln. Och det är att man ska prata med ett barn med ett ord mer än det barnet kan. Och Jakob kunde ju inga ord. Så vi skulle liksom prata i ettordsmeningar. Så istället för att komma fram till honom och bara, hej, vill du ha en macka? Så bara, macka. Och så liksom håller du fram mackan för att visualisera och koppla liksom mackan och ordet liksom för honom. Och så plötsligt kommer runt och pratar så här bara, macka, banan, vatten. Och så kommer liksom 3-åringen där bara, du pappa, vad händer när man dör? Bara, macka. Jag menar alltså, ja. Det var väldigt liksom schizofrent. Och sen liksom går man till jobbet där och liksom funderar på väldigt annorlunda saker. Liksom. Så jag liksom kände att man levde i något slags liksom väldigt så märklig värld av olika typer av kommunikation. Liksom. Vad hände då med den här ett-ord-kommunikationen? Ja, men alltså ganska snabbt så börjar han ju förstå saker. Så märker man att han förstår ju när jag säger macka. Han förstår när jag säger... Alltså, det skapar ju en oerhört mycket mer... Det började skapa en förståelse. Liksom. En annan sak vi gjorde var det här att man liksom... Vi fick lära oss tekniker för liksom hur... För mycket handlar liksom om att han skulle, som vår logoped sa, Annette, att liksom, ja, men han kanske inte förstår varför man ska prata. Han satt liksom och tittade här på ljuset och funderade på de här strålarna och hur de är. Så där. Kunde titta liksom ut genom fönstret hur länge som helst. Han var liksom, medan liksom barn som inte har de här svaret, de suger sig till ansiktet. Liksom. Titta på dig. Titta här. Liksom. Det där är bara brus. Liksom. Men Jakob var liksom tvärtom. Men då var liksom, okej, men hur får du honom att intressera sig för social interaktion? Liksom?
Och där var en sån, där kunde det vara liksom att göra, säga att han tyckte om en viss leksak, då kunde man få tipset att lägg den synligt för honom, men där han inte når den. För om han vill ha leksaken, då måste han på något sätt få tag på den. Det kan han inte själv. Hur gör han då? Ja, men då kanske han går och hämtar mig som är i ett annat rum. Ta mig i handen, titta inte på mig, utan gå så här, leder mig dit och liksom vill ha den. Liksom. Och därvid genom att göra liksom olika saker som han ville ha svåra, så liksom skapar man kommunikationssituationer. Ett annat exempel är liksom den här tiden han åt en, när han skulle äta, han åt en macka, en sån här hörnekaka, ni vet, liksom med smör på. Så satte man, jag satt här och han satt där, jag gav den till honom, satt jag här och kanske läste något eller vad du kan, jag gjorde mitt liksom. Och bara, ja men det är bara smidigt liksom, som småbarnsförälder, bara allt som är smidigt, bara make it happen. Men då fick vi liksom testa att, ja men sätt dig mitt emot honom istället. Och dela mackan i 20 bitar. Och sen så började de att ge honom en bit. Okej, okay, gav honom en bit. Och sen då, när han har ätit upp den så vill han ju ha mer macka. Då kanske han gör, rycker lite med handen liksom. Okej, okay, en till. Och sen en till, och så gör man det. Lite senare kanske, okej, okay, en macka. Så väldigt primitivt, men han visar att han vill ha det. När han visar att han vill ha det, då ger du det. Så att du liksom betingar, eller liksom stimulerar de bitarna. Och det här är bara ett exempel, men liksom att börja tänka så. Att i allt i vardagen, att när, hur kan jag få till det här så det blir en väldigt basal kommunikativ situation. Hur får jag honom intressera sig för en annan människa? Och i början handlar det om att hur får han vad han vill ha? Det är liksom där kommunikationen börjar. Det är som en bebis som skriker över att de vill ha bröstet. Liksom. Alltså det är den, ja, och jag tyckte det här var himla häftigt. Alltså rent pedagogiskt var det otroligt häftigt det här, när man började se att kunna göra annorlunda och när det gav lite effekt. Mm. Plötsligt så går man runt och pratar som en Broder Daniel-låt och så är det som att han fattar liksom. Och sen bygger man på det. Mm. Vad långa effekterna av det här då? Jakob är på väg att fylla, han går ju i anpassad skola, så som heter särskola inom nu i en grupp liksom. Och där går han med barn som är verbala och barn som är icke-verbala. En blandad grupp, en jättefin grupp, en fantastiska pedagoger, alltså liksom, ja. En sån plats där jag önskar att alla barn med de utmaningar Jakob har skulle gå i. Liksom. Och idag så han pratar. Liksom. Han har ju liksom ett mycket stort ordförråd skulle jag säga. Liksom pratar kanske lite speciellt. Sådär. Men som i fredags då, efter vi hade varit och köpt liksom fredagsglass eller chips eller vad det var. Liksom, så gick vi hem och så plötsligt gick vi på en kollega till mig. Och hans fru som liksom inte känner Jakob, men som alla vet att jag har det så här, jag har pratat om det här liksom, skrivit om det och sånt. Och då bara gör han så här, nu så håller han fram handen då på heter, ja, Henrik, bor, Malmö, heter barn, Astrid och Julia, hur gamla, och så kan han fråga liksom, när de fyller år och liksom där, och det här kan han ju börja göra med liksom främlingar i hissen. Han är jätteintresserad av sin omvärld nu. Och på när vi har middagar, men vi hade middag för någon månad sedan med vänner som också har barn, och Jakob var ju överlägset mest sociala barnet vid matbordet. Han frågade vad de heter, var de bor, när de fyller år, vem som, vad de, alltså drog kopplingar och sånt. Och det här är ju liksom, jag är ju blown away på de här grejerna liksom. För ett år sedan hade han blöja, för två år sedan var det knappt, alltså inte mycket ord, inte mycket interaktion, alltså många saker liksom exploderar. Och det är också en häftig grej tycker jag, det här med utveckling, att det liksom, för vanliga människor men även barn är svårigheter, det som utvecklas liksom hela livet. Jag hade i början på förra året skrev jag en artikel i Svenska Dagbladet om när jag berättade de här grejerna, och efter det kom jag i kontakt med jättemycket människor. Det är väl därför jag är här idag, tror jag. Och då blev jag liksom uppringd av så här pensionerade kvinnor med liksom barn som är 40 och så berättar de att ja, men min son lärde sig läsa när han var 32. Shit. Liksom, eller han började göra det här och det här då och då. Så att liksom, de som har levt med de här långa perspektiven, som var helt osynliga för mig när jag var där liksom, i tunneln när Jakob var två, de har jag fått se nu. Och det är liksom väldigt häftigt det här att ja, men de här utvecklingssprången liksom pågår på hela livet, fast det pågår på lite annat sätt och en lite annan takt. Och så där. Men väldigt mycket händer, och för Jakob alltså sånt, bara det här när han började förstå någon slags tidsuppfattning, för det tror jag, jag kan ju inte det här riktigt, men jag uppfattar som att han, när han var mindre och hade ett mer begränsat språk, han hade också begränsat liksom tidsuppfattning, jag tror att nuet var väldigt, världen väldigt omedelbar för honom liksom. Men sen, och att han
man fick ofta, vi lärde oss också här mycket att man förbereder så att man liksom, om jag skulle gå hem och om vi ska gå hem och bjuder oss på middag liksom och vill att Jakob ska följa med, men då ska vi ha en bild på dig och visa det och så berättar vi att då ska vi till Fredrik, han bor där, och så som man förbereder det som ska hända, och det här är ju liksom ja, sånt. Förlåt, nu tappar jag. Ja, men att man måste förbereda honom på något sätt. Ja. Och just det, med tidsuppfattning. För det var när man plötsligt kunde man säga liksom, imorgon ska det här hända. Imorgon ska vi träffa Fredrik. Alltså det är en så otrolig skillnad i hur många utbrott det är på en dag när man kan berätta, liksom, man kan förbereda något steg vad som ska hända. Liksom. Så istället för att det blev ett stort utbrott att vi skulle till Fredrik, som att det kom som en blixt från klar himmel för honom, så var det som att han då hade preparerat en marinerat sig att ja, men det gör väl det. Så nu är det ofta... Alltså han vaknar ju ofta idag och berättar vad som ska hända. När han vaknar på morgonen säger han, pappa, idag ska jag åka och bada. Eller pappa, idag ska vi äta tacos. Det kan vara det första han säger. Liksom. För han processar och tänker i tid liksom, på grejer. Jag tror säkert vi alla känner igen det där från våra egna barn. Att man måste förbereda dem. I det här fallet kanske det är det blir extra viktigt. Ja, extra viktigt. Men du pratar om det här på ett väldigt fint sätt. Men för mig utifrån också så är det ganska så här ett logiskt tänkande. Jag undrar vad liksom det känslomässiga. Hur känns det här då? Hur är ni i familjen? Vad händer med de andra barnen? Vad händer med den vuxna relationen? Vad händer med allt det här runt omkring, tänker jag? För du redovisar det väldigt logiskt och tydligt och sådär. Är du med? Ja. Var är ni där? Ja, men där finns väl olika faser, ska jag säga. För oss var det liksom, det fanns en chockfas. Och den var intensiv liksom. Och där var det när man vet man brottades med olika saker liksom. Men det här gäller ju olika saker i livet. Alltså saker händer. Vuxna människor är med om saker som gör att saker blir inte som man har tänkt sig liksom. Och jag är gamer i grund och botten liksom. Man fokuserar på det man kan fokusera på. Vad kan jag göra? Liksom? Det jag kan kontrollera, där gör jag mitt bästa. Det jag inte kan kontrollera, det får jag försöka låta vara. Liksom. Och just nu så är det kanske viktigt att det funkar. Nästa vecka ska min fru bort 2 dagar till Stockholm. Hur ska jag klara det? Det är det liksom svåraste jag har i mitt liv. Det är det jag är mest orolig för. Hur ska jag göra med det? Ja, men då får jag fundera på hur ska det funka. Jag har en stora syster och en lilla syster, 3 barn och ett jobb. Jag menar, jag har inte tid att gå runt och känna oroa så mycket för, liksom, för man är mitt i det under så stor del av tiden liksom. Och kanske stänger man av delvis vissa typer av känslor eller sådär, och för mig kanske då och i vardag, alltså lite det, människor är väldigt anpassningsbara, alltså vardagen är vad vardagen är. Det är den för alla människor. Liksom. Att få den att fungera. Så jag kanske svårast, liksom, under många år var sommaren svår, tyckte jag exempelvis. Delvis för att då var man med vänner och man var med, jag och min bror som har barn i samma ålder. Och så bara märkte man, just ja, nu kan de sitta här och dricka kaffe och göra det här och det här. Och vad kan jag göra? Jag måste följa efter honom hela tiden. Liksom. Alltså så. Alltså kontrasten vill att ja, det kan vara annorlunda. Det fattar man ju inte i sin vardag. Eller jag gör inte det, för då har jag fullt upp med den. Men när jag liksom lever jämt en annan vardag så kan det ju vara svårare. Men samtidigt, jag menar, jag lever i en lycklig relation. Jag har ett jobb jag tycker jättemycket om. Jag har vänner. Jag har liksom, man får ju någonstans välja i livet. Vad är det du fokuserar på? Och jag menar, Jakob är också en fantastisk kille. Och han kan liksom inte, man kan inte tänka honom utan så att säga, diagnos, intellektuell funktionsnedsättning. För det är han, liksom. Mm. Heter, liksom. och så. Och syskonen då? Han har ju en lillesyra och en storesyra. Ja, precis. Vilken plats får de i det här? Och hur får de den uppmärksamhet de behöver? Ja, precis. Man kan väl säga lite olika. Lilla syster som är 2,5, hon tar den. Ja. Så hon är ju liksom... Ja, hon har ju aldrig sett något annat. Hon kör ju liksom. Stora syster är 10. Och där har det så nog... Alltså, det påverkar ju mycket. Det är ju en svår grej. Liksom. Vi kanske då överkompenserar henne på vissa andra typ sätt. Liksom. Men hon, vad ska man säga... Jakob är väldigt, det man talar om affektsmitta ofta bland barn som har autism, att de liksom som andras känslor suger dem åt sig liksom. Så börjar Ebba gråta
då kan Jakob få full panik liksom. Mm. Så det är liksom en väl, och då kan jag ju säga, nu får du inte gråta för då blir Jakob tokig. Och bara, okay, för hon är 9 liksom, eller 10. Det kan man liksom inte riktigt begära av henne liksom. Du klarar inte ens av det själv liksom. Men med det sagt så är det ju någonstans så att det här är vad det är. Alltså Jakobs stora låsningar, de är tuffa liksom. Och familjen måste göra vad de kan för att hantera det. Och det kan ju vara att man liksom hivar in ett, hans lilla syster skriker också, så är det någonting så får man ju försöka separera liksom. Och det är också en sån liksom, såna tokiga saker, men som när hon var liten bebis, då hans lilla syster för 2 år sedan, då var det under de första typ 2 eller 3 månaderna så vägrade han vara i samma rum som henne i lägenheten, och vi bodde i en 3. Häng ni med? Så om man hade lagklar ett rum, då var det som att man hade lagt kryptonit där liksom, och så höll Jakob sig, han gick liksom inte över tröskeln liksom. Men, och då var det någonting som vi tänkte mycket på och har väldigt mycket pedagogiskt krut på. Att hur får vi ändra vid det här? Liksom? Man har till habilitering och coachar lite med logoped. Ni kan testa göra så här och så här. Men så här, någonstans sen, ja, men de senaste, vad ska vi säga då? Ja, 5-6 åren så har liksom, this has been my life. Liksom. Det är så här det är. Och det är ständigt nya pussel, nya saker man får göra. Och alltså du kan ju gnälla och klaga, men jag menar, du måste ändå hantera det. Det finns liksom ingen som tar bollen om du tappar den. Liksom. Så vad har varit avgörande då, avrundningsvis? Vad har varit avgörande externt, tänker jag, för att ni ska kunna få det här att fungera och vardagen att gå ihop? Vad har varit avgörande där? Ja, alltså den här kontakten med habilitering, logoped, de grejerna har ju varit otroligt viktiga. Även liksom förskola, nu skola, så alla de typerna av, att de sakerna har funkat har ju varit otroligt viktiga. Och jag menar, har man sig en förskola där det funkar, då funderar man inte, jag kanske vill bo i en lite annan lägenhet, utan då ska man se till, okej, då flyttar vi 100 meter om vi behöver det större. Alltså man får anpassa livet till det som funkar liksom. Mm. Men sen har vi också haft avlösarservice i några år nu. Det har också varit en sån väldigt, väldigt bra. Vi har två unga studenter som är liksom, nu har vi 20 timmar, innan i början hade vi 10 timmar där de liksom är med honom, och då är det kanske, då går de och åker buss i en och en halv timme och sen kommer de tillbaka. Eller går och tittar på tåg. Och det gör ju sånt, avlastar också, då kan man nog fixa andra saker med andra barn och såna grejer liksom. Men såklart också familj och vänner, som i den mån, alltså vi bestämde oss liksom någonstans att okej, men om vi kör nu, det är jobbigt att gå på en middag hos någon när man vet att det kan bli som det blir liksom. Å andra sidan, om vi inte går på middag nu, då kommer vi inte ha de här sociala relationerna. Så antingen så liksom är vi med de här vännerna och det är lite mäckigt och de kanske blir sura, men då får det falla på det. Men där upplever jag att vi har fått liksom betalt på sikt, att vi behöll våra sociala kontakter under de där åren som var tuffast, kanske när Jakob var 3, 4, 5. För att vi ville leva ett liv där vi också hade vänner och där familjerna, där vi kunde göra grejer liksom. Inte liksom göra helt idiotiskt svåra saker. Men ska man kunna, men att man liksom tvingar sig själv kanske till en skidsemester med en annan familj, trots att man vet att okej, men det här är lite att öka svårighetsgraden. Ja, men å andra sidan vill vi kunna göra saker på sikt. Då kan vi kan inte bara låsa in oss i lägenheten och försöka få det så lätt som möjligt. Det går inte. Liksom. Så det är lite där som att köra i uppförsbacke. Du måste gasa. För om du inte gasar så rullar du bakåt. Liksom, alternativet är inte att bara stå stilla på platsen. Så. David, tack så mycket. Tack.